Jag älskar verkligen barn och det är helt fantastiskt att se alla dessa leenden här nere. Jag skulle önska att jag kunde lova alla de som är här en förändring. Sierra Leone är ett av Afrikas fattigaste länder och här finns omkring 300 000 barn som antingen är HIV-smittad eller som blivit ensamma sedan föräldrarna dött i AIDS. Lamine is an orphan. His both mother and father died of AIDS, and he's living with his grandmother and his 5 weeks old younger brother, who is also living with HIV. The grandmother is not able. Lamine ska bli inskriven på Happy Center, och med det så ökar hans chanser att få börja skolan avsevärt. Hit kommer barn som är HIV-smittad, men också barn som Lamin här, som är frisk, men har föräldrar som har dött i AIDS. The purpose is to help mitigate the impact of HIV through psychosocial counseling, through educational support, through medical support, and in some cases through recreation.